välkomna till Kökets middag. Nu är det julvecka, så jag och mina kollegor kommer bjuda på så mycket härliga recept till julbordet. Och jag tänkte börja med att bjuda på min härliga ostpaj. Jag kommer göra en botten på kex, och i det här fallet så har jag valt ett kex med smak av vällagrad ost. Jag kommer också fylla den här pajen med vällagrad ost. Väldigt mycket ost, så härligt. Vi kör igång direkt. Ostkexen kommer jag lägga ner här i den här mixen, och så kommer jag pulsa det så att det blir som, ja, men som smulor. Och under tiden så kommer jag också bryna smör. Sen ska jag blanda ihop smulorna i smöret, hacka i lite dill och sen ska jag trycka ut den i formen. Det doftar fantastiskt här av det brynta smöret. Det är så gott. Nu ska vi i med smulorna. Nu pressar jag den här botten ganska hårt så här. Ungefär som att man gör en cheesecake, så att den verkligen sätter sig och blir kompakt. Sen ska jag fräsa svartkål och lök som jag ska ha som fyllning med osten. Jag ska också göra en äggstanning. I min äggstanning så har jag ägg och grädde. Kommer också gå i med en knivsudd cayenne. Jag älskar när det blir så lite smygande hetta, lite sting i pajen. Jag kommer fylla den sen. Massa vällagrad svensk god ost. Sen ska den gå in i ugnen, bakas av, komma ut, få vila lite, bli lite ljummen. Sen ska jag toppa den med stenbitsrom, crème fraîche och rödlök. Lite dill. Så gott! Medan pajen är i ugnen så ska jag göra en jättegod sallad. Och i den här salladen så har jag grönkål och en helt vanlig mixsallad. Sen kommer jag toppa den med ädelost, hackade valnötter, lite fikon. Och sen kommer jag göra en supergod fikondressing med fikonbalsamico, rapsolja och champagnevinäger. Väldigt gott, väldigt enkelt, så bra. Salladen är klar. En perfekt sallad att servera på julbordet. Så himla gott med allt. Och den här syrliga, härliga dressingen lyfter verkligen. Det blir så gott. Pajen i ugnen, snart klar. Jag ska ta ut den, jag ska få vila en stund. Och sen ska jag toppa den. Men först ska jag hacka den här löken. Pajen är klar och det doftar fantastiskt här inne. Nu ska den bara få svalna så att den stelnar till. Sen ska jag dekorera den. Servera den ljummen eller kall på julbordet. Och jag hoppas verkligen att ni vill göra det här receptet. Receptet det hittar ni på köket.se. Önskar er en god jul. Hejdå!